Jag ska lösa den här olikheten. Olikheter kan man lösa på samma sätt som när man löser ekvationer. Så länge man inte dividerar eller multiplicerar med negativa tal. Så det jag börjar med att göra det är att förenkla vänstersidan. För jag ser att den innehåller flera stycken liknande termer. Jag har x här och jag har minus 2x här. Så x minus 2x det är minus x. 3 plus 1, det är 4. Och det ska vara mindre än x plus 1. Och då ser jag här negativa x och här är positiva x. Så det jag gör då är att jag adderar med x på båda sidor. För att få bort de här xen som finns på vänstersidan, så kvar har jag en 4 här. Och det är mindre än x plus x det är 2x plus 1. Och sedan subtraherar jag med ett på båda sidor. Och då får jag att 3 är mindre än 2 stycken x. Och nu vill jag dividera men nu har jag ju division av ett positivt tal. Jag delar med 2 här. Så jag dividerar med ett positivt tal och då behöver jag inte göra någonting åt det här tecknet, Så dividerar med 2 på den sidan också. Den tvåan och den tvåan tar ut varandra. 3 genom 2 det är 1,5 är mindre än x. Så där. Men så där brukar man aldrig svara utan man brukar alltid svara med x först. och Då skriver jag om det men då börjar jag med det där. och Sen ställer jag gapet så att det fortfarande pekar mot xet, där. Gapet mot xet, gapet mot xet och sen skriver jag 1,5. Så, där. så X är större än 1,5. och Den största risken när man löser den här uppgiften är egentligen det här steget. Att man råkar missa att jag måste vända plats på det här eftersom att jag byter plats på, på talen. här då. Så tänk på det om ni flyttar över på slutet. Att ni tänker att gapen ska fortfarande peka mot samma sak. så Okej, okay, då kör vi nästa.